hörs jag bra för alla? Ja, toppen. Det är jättekul att ni har kunnat komma hit idag. Som vi alla känner till så är det 9 dagar kvar till innan valet till Europaparlamentet. Och jag ska strax presentera här vår eminenta panel, men innan jag gör det så skulle jag vilja bara reflektera lite över varför vi ordnar det här seminariet idag. I morse när jag åkte tunnelbanan till jobbet så åkte jag förbi reklampelare i tunnelbanan som lyste med budskapet förbjud det organiserade tiggeriet. Samtidigt som vi på Stockholms gator ser människor som tvingas be för pengar för att de inte har tillgång till en skälig levnadsstandard i sina länder. Människor som på grund av omfattande strukturell diskriminering inte har tillgång till de mest grundläggande rättigheter som rätten till bostad, rätten till mat och rätten till hälsa, så finns det krafter som väljer att stigmatisera det här ytterligare. I land efter land så inskränks sexuella och reproduktiva rättigheter, inte minst rätten till abort av konservativa krafter. Och vi må jubla över Conchitas vinst i Eurovision i lördags, men vi lever fortfarande i ett Europa där Pride-parader förbjuds och människor dagligen misshandlas och trakasseras för sin sexuella läggning. Om 9 dagar som sagt val till Europaparlamentet, antalet populistiska, främlingsfientliga och rent av högerextrema partier förväntas öka. Vad händer med människorättsskyddet om vi får en stor ökning av främlingsfientliga partier i Europaparlamentet? Jag öppnade tidningen i förrgår. Återigen människor som dör i farvattnet utanför den italienska ön Lampedusa. I oktober förra året så dog fler än 400 båtflyktingar i 2 olika tragedier utanför ön. Efter massiv kritik från omvärlden så startade Italien den marina operationen Mare Nostrum för att rädda båtflyktingar. Än finns det dock ingen hållbar lösning för hur människor ska kunna söka asyl i EU på andra sätt än att ta sig över de livsfarliga resorna över Medelhavet. I Sverige så uppdagades det nyligen att polisen har fört ett register över romska familjer. JK dömde ut ett skadestånd som dock för många av de drabbade upplevs som ett slag i ansiktet på grund av sin totala avsaknad av proportionalitet. Kyrkor utsätts för skadegörelse och eldhärjas. Moskéer sprayas med nazistsymboler. Judiska elever möts av klottret judeäckel på skolfasaden och stenkastning sker mot synagogor. Mängder attacker mot religiösa grupper och trossamfund har under det senaste året ökat och varit omfattande både i Sverige och i Europa. Och nyligen så ogiltigförklarade EU-domstolen datalagringsdirektivet, fastställde att direktivet på flera punkter strider mot de rättigheter som skyddas i Europeiska unionens stadga om grundläggande rättigheter. För er som inte känner till den här stadgan så är det för första gången i EUs historia som man i ett och samma dokument har fastslagit de medborgerliga och politiska och de ekonomiska och sociala rättigheterna som EU-medborgare och samtliga personer som lever inom EU har. Och den här domen är en i den senaste rad av domar där EU-domstolen faktiskt har via stadgan allt tydligare börjat värna om människorättsskyddet inom EU. Även om inte alla kanske tänker på den här domen just som en människorättsdom. Men det är den verkligen. Okej, jag har nämnt rätt mycket olika saker här. Och att prata om mänskliga rättigheter inom EU, det är ibland svårt. Va? För rättighetskatalogen är precis som de kränkningar som sker mot den väldigt omfattande. Och det kan ibland kännas som att blanda äpplen och päron när man liksom ska diskutera så här många saker samtidigt. Men ansatsen med det här seminariet är faktiskt att just ta ett brett grepp och fundera på EU och mänskliga rättigheter. Hur kan och bör EU agera när medlemsstaterna begår människorättskränkningar? Vilka kränkningar är det vi pratar om? Var och när bör EU ta ansvar? Ska EU till exempel blunda för barnaga eller agera när det fortfarande finns 10 länder som tillåter att föräldrar använder våld mot sina barn? Är tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning någonting som borde vara högst uppe på EUs agenda? Och framförallt, vilken roll kan EU-domstolen, Europaparlamentet och EU-kommissionen spela för att säkerställa det här skyddet? Kan EU-domstolen vara ett komplement till Europadomstolen? Och vad händer med skyddet som sagt om vi får nu en stor ökning av främlingsfientliga krafter? Mitt namn är som sagt Hanna Gardes. Jag arbetar som folkrättsjurist här på fonden. Och idag har jag en briljant panel vid min sida med lite olika expertisområden och bakgrunder som jag tror kommer kunna ge oss mycket kloka reflektioner på det här området. Och bredvid mig här har jag Oskar Håglund Söderström. Oskar är statssekreterare åt EU-demokrati och konsumentminister Birgitta Ohlsson. Han har tillsammans med Birgitta ansvarig regeringen för arbetet mot våldsbejakande extremism och har varit pådrivande för att få till stånd en tuffare granskning av mänskliga rättigheter inom Europa. Oskar har tidigare arbetat åt vår svenska EU-kommissionär Cecilia Malmström när hon var minister. Även jobbat åt flera partiledare inom Folkpartiet. Och varit chef för Folkpartiets kansli i Europaparlamentet. Sen har vi Lisa Bjurvall. Lisa är journalist och författare. Hon har varit
Matchen i kör på Expressen, ledarskribent på DN, Svenska Dagbladet. I 5 år har du varit medlem i redaktionen på antirasistiska tidskriften Expo. Du har skrivit flera böcker, Europas skam, rasister på frammarsch igen, Goddag kampsystrar om kvinnor i extremhögen och nu senast skrivbordskrigarna. Och du används ofta som expert just när man ska prata om Sverigedemokraterna. Så jag är väldigt glad att ha dig här också. Och sen har vi Sebastian Scheinemann. Sebastian är jurist, han arbetar på Centrum för rättvisa. Och du jobbade ju tidigare med affärsjuridik ända tills du sadlade om och började arbeta med rättighetsfrågor. Centrum för rättvisa är en ideell organisation som använder just det juridiska skyddet för fri- och rättigheter som finns i lagar, både i grundlagen och Europakonventionen och inom EU-rätten. Ni har gjort en avgränsning när det gäller ert arbete som du och jag har diskuterat lite när ni arbetar, och ni fokuserar mest på vissa rättigheter. Och däribland lika behandling, föreningsfrihet, äganderätt, närings- och yrkesfrihet och olika aspekter av rättssäkerhet. Jag tänker att det kan ju du berätta mer om sen. Jag läste lite på er hemsida och jag blev väldigt imponerad av er statistik. Jag läste att i 90% av era mål så har era klienter vunnit när ni har företrätt dem. Det är inte illa. Och flera av de mål som ni har drivit har nått Högsta domstolen, Högsta förvaltningsdomstolen och Europadomstolen. Så, jag skulle vilja börja med att ställa en fråga, en gemensam fråga till panelen, så jag tänkte att ni skulle få några minuter var och öppet reflektera kring. Och det är, vad anser ni är de största människorättsutmaningarna i Europa idag? Så vad anser ni är de största människorättsutmaningarna i EU idag? Vem känner som honom att börja? Jag kan gå från vänster till höger. Ja, bra. Okay. Varsågod, Oskar. Jaha, tack så mycket. Vad roligt att få komma hit. Man känner sig lite illa med den här proffsiga, med de här proffsiga panelkollegorna här. Nu, det är frågan om man pratar om EU eller Europa. Ska man prata om Europa, då får man prata ännu längre, ska jag säga. Men vi försöker. Så här, det är 25 år sedan i år sedan Berlinmuren föll, och det har varit under de här åren faktiskt en fantastisk utveckling i Europa. Det tror jag att de flesta kan hålla med om. Länder som tidigare var brutala diktaturer är nu demokratier. Tyvärr så ser vi väl ändå att demokratin och yttrandefriheten och respekten för mänskliga rättigheter är hotat på flera håll. Om man tar lite bredare grepp på Europa så ser vi ju länder som Vitryssland som är en totalitär diktatur. Vi har Ryssland som går i en allt mer auktoritär riktning, det vet vi allihopa. Vi har Azerbaijan till exempel som i alla fall på något sätt ligger i Europa och också är en ganska totalitär stat. Vad händer nu i Ukraina till exempel? Vi vet inte vad som kommer hända där. Så att demokratin och de mänskliga rättigheterna är ju definitivt hotade på många håll i Europa, ska vi säga. Jag var på Eurovision Song Contest i Köpenhamn i lördags. Sexåring, han tyckte det var fantastiskt att säga, det tyckte även jag får säga. Och så Conchita Wurst vinner den här festivalen, och även om jag inte tyckte att låten var så jättebra för att säga, så är det ju en fantastisk symbolik i att hon vann den här festivalen. Och även då, om man bara hade räknat de ryska rösterna, så hade hon tydligen kommit trea, vilket också är intressant. Och då ser man också de här uppropen som nu startas i Ryssland för att man ska gå ur EBU eller Österrike ska utesluta sådana här kampanjer mot. Men det finns också goda krafter i Ryssland som visar på att varför ska vi fördöma homosexuella, att det kanske startar en debatt om de här frågorna faktiskt, på, även på hemmaplan i Ryssland. Vi firade EU 10 år sedan den här historiska utvidgningen. Det var den 1 maj 2004 som 8 tidigare kommunistiska diktaturer blev medlemmar. Sedan dess har det gjort 3 länder till då, till exempel, ja. 2 länder till, först Rumänien och Bulgarien och sen Kroatien som är medlem 1 juli förra året. De flesta av de här medlemsländerna har ju utvecklats till ganska stabila demokratier och allt mer, ska vi säga, fungerande rättsstater. Och här har ju EU fungerat som en bra garant för demokrati och inte minst för den ekonomiska utvecklingen som också har påverkat och skyndat på den här utvecklingen. Samtidigt så finns det mörka mål, inte bara i de länderna utan i andra länder i EU. EU är inte ett paradis där respekten för MR alltid kan tas för given. Och det finns ett anledning att peka på några problem som jag ser. En handlar ju om minoriteter, och vi har redan varit inne på det där. Alltså respekt för minoriteters rättigheter är ju en grundläggande del i just respekten för mänskliga rättigheter. En handlar om romer. Det finns en strukturell diskriminering i många medlemsländer. Rumänien har en fantastisk lagstiftning, en fantastisk diskrimineringslagstiftning som passar alldeles utmärkt med den europeiska, kanske den bästa i EU. Samtidigt ser vi hur verkligheten ser ut i Rumänien. Jag har varit på plats och sett de här platserna som också skildrades i DN för några veckor sedan. Där människor lever under fruktansvärda förhållanden utan någon som helst tillgång till utbildning eller jobb eller hälsa eller vad det nu kan vara för någonting. Och även om inte staten medvetet diskriminerar, det kan man alltid diskutera, så finns det en strukturell diskriminering i samhället som är väldigt, väldigt allvarlig. Och det är uppenbarligen så illa så att man tvingas hit och tigga för sitt levebröd även om det är 10 grader kallt ute. Och det här har också blivit en ögonöppnare här i Sverige, ska jag säga. Det här ansvaret ligger ju framförallt på medlemsländerna och sett till att man efterlever mänskliga rättigheter. Alltså Rumänien och Bulgarien har ett jättetungt ansvar.
men det är också en infråga. För vi har lite mer gemensam värdegrund, gemensamma regler kring sådana här saker. Här jobbar ju EU med Roma-strategi. Jag kommer in lite grann på det sen, med att man integrerar Roma-frågor i relevanta politikområden, att man jobbar tillsammans med Roma-strategier. Man har stora strukturfonder som betalar för att höja liksom, nivån för minoriteter i många länder. HBT-rättigheter är ett annat område. HBT-rättigheter är mänskliga rättigheter. Det är fortfarande svårt för HBT-personer att lämna och leva öppet i många medlemsländer. Vi har inställda Pride-parader, som du nämnde. Försök till HBT-fientlig lagstiftning på olika sätt, inte minst i våra östra grannländer, i Baltikum har det försökts. Jag tror att om det var för 2 år sedan så det här Pride-paraden i Vilnius, den ägde rum väldigt mycket tack vare min egen minister jag jobbar för och hennes påtryckningar i en riktning, ska jag säga. Samma sak i kandidatländer som Serbien till exempel, som vi förhandlar om medlemskap, och där är det också sådana problem. Men utvecklingen går ändå åt rätt håll, tycker jag. Här ska man peka på det här Idaho-mötet som just äger rum faktiskt idag på Malta, i Valletta, där Sverige och Malta tillsammans tagit initiativ för att trycka på för att bättre HBT-rättigheter runt om i EU. Vilket är positivt, inte minst att de är Malta som är ett, om jag ska vara helt ärlig, stockkonservativt land på många andra sätt. En annan fråga handlar om behandling av asylsökande som jag tycker är extremt angelägen, och det handlar ju om framförallt länder som Grekland och Bulgarien, där människor interneras i fängelser eller fångläger fast de inte har begått något brott och behandlas som djur på många sätt. Det är fullständigt oacceptabelt. Nu har vi ett gemensamt asylsystem sedan något år tillbaks och som nu väntar på att genomföras. Det kommer att bli en stor utmaning, för reglerna finns som vanligt, men de efterlevs inte. Den bulgariska regeringen har ju monterat upp stängsel med stora knivar på så att människor inte ska kunna ta sig över gränsen till Europa. Och där kan jag säga att det är inte det Europa jag eller den svenska regeringen vill se. Vi ska ha en flykting- och asylpolitik som fungerar, men det handlar också om att det ska finnas möjligheter för människor att komma hit och få sin sak prövad. En annan fråga som är angelägen är det här med rättsstatsproblemen i många medlemsländer. Vi har Ungern som det tydligaste exemplet som många av er känner till. Det har varit ett antal lite tveksamma konstitutionella reformer. Det stora regeringspartiet, som för 25 år sedan var mitt eget systerparti, ska jag säga, då var de ett liberalt parti, det är de inte längre, har politiserat den offentliga förvaltningen, de har inrättat medieråd som ska övervaka nyhetsförmedlingen, man tvångspensionerar en domare och såna här saker för att, helt ärligt, för att sätta sitt eget partifolk på rätt plats. Det är väldigt tveksamt. Spanien har också varit uppe på tapeten de senaste månaderna. Man har ökat till exempel infört böter för olika former av demonstrationer som inte fanns tidigare. Liksom. Och sen ett område som säkert Lisa kommer in på mer förstås, framväxten av högerpopulistiska och högerextrema partier som nu har blivit ännu mer tydlig i ljuset av att vi har ett EU-val om en vecka drygt. Som hetsar mot minoriteter och invandrare. Vi har ju olika nyanser av brunt med Jobbik och Gyllene gryning på väldigt långt ut på högerkanten. Och med våldsbejakande inslag, vi har Front National med en ledare i Marine Le Pen som siktar på att bli Frankrikes president nästa gång det är presidentval. Där har vi en ganska allvarlig utveckling. Vi har i Holland till exempel PVV, och som troligen siktar då på att samarbeta med Sverigedemokraterna om de kommer in i Europaparlamentet. De är kanske inte ett hot mot mänskliga rättigheter idag, därför att deras makt är begränsad. Men om deras inflytande ökar på olika sätt, både i Europaparlamentet och nationellt, så är det klart att det kan på sikt öka hotet mot demokrati och mänskliga rättigheter, också för att etablera ett parti och kunna uppnå samma retorik. Så sammanfattningsvis, EU bör få möjlighet att agera mot detta. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi jobbar tillsammans mot våldsbejakande extremism. Och det är också en trovärdighetsfråga, både för EU internt, men också för att vi ska kunna sprida budskapet om mänskliga rättigheter i resten av världen. Ja. Extremt effektiv presentation här. Du har dessutom tre av mina ämnen. Ungern, Jobbik, Grekland och romer. Så jag har väl skalat av halva tiden då, tror jag, på mitt. Då får jag helt enkelt bara fokusera på mitt specialområde som är främlingsfientliga och högerextrema partier. Och problemet som det ser ut idag är att det har kommit ett väldigt sent uppvaknande i Europa för vad det egentliga hotet är. Väldigt länge tror jag både jag och många andra som har granskat den här rörelsen har mötts av det här att men de är ju inte riktiga nynazister. De är ju i alla fall inte militanta. Nu då, när de här partierna äntligen har vuxit sig så starka, professionella, att de inte längre bråkar sinsemellan, de klarar av att hantera sin ekonomi och så vidare. Nu börjar Europa förstå att, jaha, det egentliga hotet kanske kommer från de folkvalda. De här som man brukar säga på engelska har gått from boots to suits. Inte den militanta gaturörelsen, utan de som likt det gamla nazistpartiet brukade säga i Tyskland, man vill utnyttja demokratin för att krossa den. Så
att man använder de parlamentariska spelreglerna för att på så sätt komma in och agera rent människofientligt. Till exempel genom att inskränka rättigheter för etniska och religiösa minoriteter. Men som sagt, det här uppvaknandet har ju kommit i en tid då många av de här partierna är tredje största i sina länder. Högerextrema Front National förväntas till exempel få hela 18 platser i Europaparlamentet. Över hela Europa så tror man att det kommer vara en ökning på ungefär 20% för de här partierna från förra valet då, som var 2009. Så de går framåt i rekordfart. Och får de då, lyckas de bilda en sån här grupp i Europaparlamentet som allting tyder på, då får de naturligtvis mer talartid. Så de får också rätt till ungefär 2 miljoner euro, tror jag att det är, i stöd per år. Så betydande mer legitimitet, finansiellt stöd, tyngd och kan helt enkelt lyckas samarbeta på ett mycket proffsigare sätt. Så jag är väl kanske lite mer pessimistisk. Du sa att de inte riktigt än utgör ett hot mot mänskliga rättigheter. Men jag skulle nog säga att de ändå gör det. Därför att vi ändå sett hur de i så pass många länder har lyckats påverka lagstiftningen och den offentliga debatten kring minoritetsfrågor. Också där är ju den här frågan, hur länge ska vi vänta? Ska vi vänta tills någonting verkligen sker, eller ska vi äntligen försöka agera i tid? Jag skulle väl helt kort bara vilja dra parallellen faktiskt till Ryssland, som jag också har skrivit mycket om. Som många av er vet så kanske Frankrike sålde stridsfartyg då till Ryssland 2008. Det var efter invasionen av Georgien. Fortfarande hade man den här bilden som förhärskar i EU av att vi kommer inte råka ut för den här typen av konflikter igen. Länder kommer inte att invadera, vi kommer inte ha den här gamla typens krigföring. Så trots att putinismen, den här diktatoriska stämningen var liksom i full blom i Ryssland, man hade till och med gått in i Georgien, så valde man att sälja stridsfartyg. Och det är ett typexempel på den här långsamma, hur EU är ofta så tungrodd och långsam när det gäller att förstå hotet som finns, inte bara på sin egen bakgård, utan när det gäller extremhögern, så hotet som finns precis mitt ibland oss. Så om jag får vara den som är lite av en sån här hetsig och lätt irriterad journalist, så skulle jag vilja säga att nu är det väl ändå dags att agera. Nu måste vi faktiskt göra någonting. Vi kan inte hålla på det här sättet längre och vänta tills det blir en fullskalig pogrom av romer i Rumänien eller Ungern till exempel. Utan vi måste agera innan de här människorättsbrotten sker. Tack! Ja, vad kommer jag göra när jag instämmer här? Konkret, om man tittar på det juridiska också, beror på att då instämmer jag att det håller på att bli mer odemokratiskt och totalitärt och främlingsfientligt. Så mänskliga rättigheter kan inte tillåtas vara en papperstiger, utan de måste vara praktiska och tillämpbara för den enskilda individen. Och det hotet, så att säga, mot fri och rättigheter som jag skulle kunna se i Europa, det konkreta fallet, är överbelastade domstolar. EU-domstolen och Europadomstolen. Europadomstolen har, brukar man säga, någonstans mellan 130 och 160 000 mål i balans. Det är oerhört många i Europa som är fullkomligt överbelastade, de som är, så att säga, den yttersta garanten för fri och rättigheter i Europa. Får man inte glömma bort att där är det Europarådet då som är intressant, och inte bara EU-länderna. Så det är flera som ingår där. Men det gäller att man ska kunna få sina fri och rättigheter, inte bara respekterade det enskilda landet, utan också prövade vid de fallen som det här har. Det har skett en överträdelse av fri och rättigheterna. I Sverige har vi kommit rätt långt. Det fanns en dom från 2005 där man kunde få skadestånd vid kränkning av Europakonventionen, så kallade Lundgren-domen. Den anses fortfarande vara i framkant i de övriga skandinaviska länderna. Så sent som för 3 veckor sedan så fick vi en dom från Högsta domstolen, så kallade Blake-Pettersson-målet, som innebär att vi numera har en fungerande grundlag, så att säga. Nu kan vi få skadestånd vid kränkningar av vår regeringsform. Det har vi inte kunnat få förut. Då har vi varit tvungna att titta på Europakonventionen eller EES rätten eller EU-stadgan, men nu kan vi titta på vår egen grundlag istället. Det är väldigt bra för oss här i Sverige. Men hur ser det ut i övriga Europa då? Ja, det är många fall som är tvungna att vända sig till EU-domstolen eller till Europadomstolen. Det gäller att de inte är överbelastade. För att de inte ska överbelastas så krävs det att
så att säga, vi tar hem rättighetsprövningen nationellt. Att de svenska domstolarna ska kunna tillämpa EU-stadgan och Europakonventionen här i Sverige. Och det går lite sakta framåt där. Men vi är ändå rätt långt fram jämfört med många andra länder. För det gäller att övriga länder också tar till sig av det här och använder sig av den så kallade subsidiaritetsprincipen som framgår av Europadomstolens praxis. Tack. Okej, tack så jättemycket för era reflektioner. Jag skulle vilja börja i ändan lite där du slutade, Lisa. Du pratade om att agera i tid. Och det där är ju väldigt intressant, för att det ser man ju nu överallt, så man kan se det i Sverige väldigt mycket. Jag skulle vilja säga att många pratar om att åh gud, det är en ny uppväckt medborgarrättsrörelse man kan se i Sverige. Människor som protesterar, som fredligt, man brukar säga, vänder ryggen till, men som väljer på olika sätt att protestera mot de antidemokratiska och främlingsfientliga krafter som faktiskt finns i vårt parlament idag. Och det jag tänkte höra med dig, det är liksom, om EU nu ska agera, jag vill höra, vad tänker du där? Vad bör EU göra? Hur kan man agera? Och jag skulle egentligen vilja att ni alla reflekterade över det, fast från era olika perspektiv. Vad kan man göra i EU? Och med det så kommer också en annan fråga. Var går demokratins gränser? Är mänskliga rättigheter ändå gräns, alltså maktbegränsningen för demokratin? Vad händer om vi får så pass många främlingsfientliga krafter i Europaparlamentet? Kan vi då på ett juridiskt legalt sätt faktiskt sätta stopp för det? Och hur skulle det kunna gå till? Jag börjar med en andra fråga. För det första, vad är fruktansvärt svårt? Funkar den här nu? Eller? Tycker han att det står lite? Ja, det fungerar bra. Ja, alla hör. Ja, bra. Din andra fråga här. Problemet är väl så här. EU kan inte göra så mycket. Som jag skriver i min bok Europa Skam. Jag var själv nyfiken på det här och ville reda ut det. Och fick du här inte så bra svar. Därför att när EU-länderna väl kommer in i EU, då finns det en rad kriterier som man måste uppfylla. Problemet är ju bara sen, vem håller dem accountable för att det här verkligen fastställs? Eller inte bara det, att de inte gör rena överträdelser. Och Ungern är ju ett sånt fall. Så det här är ju ganska absurt. Det är som att du blir medlem i en organisation och sen så går du in och beter dig som en huligan, du slår sönder inredningen och du får fortfarande vara medlem i den här organisationen. Så lite förenklat uttryck. Så det här är ju så att EU måste kunna göra någonting. Jag är inte jurist, men det jag vet av att ha granskat främlingsfientlighet i många år, det är att finns det ingen konsekvens för rasistiskt beteende, då fortsätter man. Så här ser det ut i länder där det inte är särskilt många straff för hatbrott till exempel. Och så här ser det ut på internet, där man kan säga helt andra saker än vad du skulle kunna göra här nere på Sergels torg. Och varför är det så? Jo, därför att det är i stort sett laglöst land. Det finns ingen juridisk konsekvens, det sker ingenting. Får de inte smäll på fingrarna då på något sätt av EU, då finns det väl inget incitament att sluta. Titta på Ungern, det går ju jättebra för ett regeringsparti som inte säger ifrån mot extremhögern, utan istället tar de frågorna och samarbetar. Så vad väljer han? Ett tandlöst EU eller de egna röstsiffrorna? Så det är ju det stora problemet. Sen handlar ju det här med höll mycket om eget ansvar, tycker jag, bara helt kort. Man kan ju inte heller lägga allting på EU. Det här är i slutändan den lärdom vi har från förintelsen, att alla människor har ett ansvar att se till så att inte något liknande händer igen. Och röstar du som miljoner EU-medborgare på människofientliga partier, då kan man idag inte skylla på informationsbrist. För att det är journalistiska granskningar varje dag i hela Europa om de här partierna. Man kan inte längre säga att man inte vet vad de står för. Det har blivit väldigt tydligt nu. Så individens ansvar. Får jag bara följa upp med en fråga innan? Ja. För jag skulle vilja höra din reflektion om det. Sverige får väldigt ofta kritik för att vi inte har förbjudit rasistiska organisationer. Vi får internationell kritik från FN. Man har nu flera, bland annat Europarådets MR-kommissionär, har tittat på situationen i Grekland. Och har haft rätt tunga juridiska argument för hur man skulle kunna liksom, begränsa judendomsgryning och deras aspekter. Tänkte jag, hur tänker du där? För jag menar, det här är ju en klass mellan olika typer av rättigheter, men vad gör vi? Vad gör vi med den här typen av partier? Vad bjuder de? Hur ska vi hantera dem? Ja, ett jättesnabbt svar som andra får prata också. Kortfattat, olika verktyg för olika typer av partier. Alltså, när vi har partier som Gyllene Gryning, som är ett renodlat nynazistparti, ofattbart nog har de ändå stöd av så många personer i Grekland, va? Då kan man faktiskt använda lagen till att förbjuda det med ett öppet hot mot demokrati.
demokratin. Det här är personer som vars anhängare ristar in sina nynazistiska symboler i ryggen på svarta gästarbetare i Grekland. Och har du sådana partier, har du partier som Jobbik, som också är öppet nyfascist och så vidare, ja, då går det att förbjuda. Problemet är ju att allt fler av dem går ju i SDs fotspår. Även Front National i Frankrike var ju mer öppet extremt och gjorde en rekordomvandling under en kvinnlig ledare, Marine Le Pen. Så det där håller ju bara för de här extremfallen. Inte för de som har svidat om i kostym och dolt och bakat hinder i partiprogram och så vidare. Men använd det mot dem man kan. Jo, frågan var vad kan EU göra och vad kan EU göra rent juridiskt? Så här, juridik förutsätter ju på något sätt att visa att man respekterar avgöranden alternativt att man kan genomtvinga ett avgörande från en domstol eller från en myndighet. Men när man talar om så här internationella parter så finns det ingen så att säga, internationell kronofogdemyndighet som kan göra någonting. Utan det enda som jag ser juridiskt är väl det är böter och sanktionsavgifter. Väljer de att inte betala böter får man göra någonting annat. Men, ja, det är ju beklagligt helt enkelt. Man måste respektera de avgöranden som finns. Och när det gäller vad det EU och Europadomstolen kan göra, ja, då kan de ju vidta demokratiska och diskriminerande lagar så kan man ju kritisera ett totalitärt land på grund av dem. Mycket mer än så blir det. Om man ska titta på juridiken. Ja, jag kan väl instämma i det här att EU idag är ganska tandlöst. Alltså, först måste man ju säga att alla EU-länder är förpliktigade att leva upp till fördraget. Och där finns det här artikel 2 som handlar om unionens värden och mänskliga rättigheter och sådana saker. I den kan man ju läsa in rätt mycket. Problemet är att det är väldigt svårt för EU att agera för det land som misstänks eller som på något sätt bryter mot de här punkterna. Om det inte handlar om en konkret rättssakt. Som ofta i Ungernfallet till exempel så stämde man Ungern för brott mot Riksbankens oberoende och man stämde Ungern för brott mot pensionerings, alltså diskrimineringsregler för de här pensionerade domarna. Och på så sätt försökte man komma åt de här problemen. Det lyckas man inte mer riktigt på det viset. Sen finns det ju vad som kallas för atombomben och det är ju att man kan, rådet kan i slutändan se till att dra in rösträtten för ett land som misstänks då på ett eller annat sätt allvarligt kränka de här värdena i artikel 2. Det har ju aldrig använts, jag kan inte se att det är överskott. Kommer att användas. Det krävs en riktigt rejäl majoritet i rådet och ett ordentligt väl uppbyggt underlag för att det här ska kunna göras. Och det är väldigt politiskt känsligt. Jag tror att man måste hitta ett system där man för det första granskar medlemsländerna effektivt på ett bättre sätt än idag. Det sker inte. Där ska man ta hjälp av Europarådet så mycket man kan för de granskningar sker idag på Europarådet. Och sen att kommissionen kan agera effektivt mot medlemsländer som kränker med den här artikel 2 om mänskliga rättigheter från Fundamental Rights och och blå och så vidare. Där får man väl se om det kan innehålla på sikt någon slags sanktionsinstrument, men jag tror det nu har man precis, alltså Sverige har tillsammans med Tyskland, Holland, Finland och Danmark drivit fram ett sånt här förslag från kommissionen som kom för månader sedan, som kallas för rättsstatsramverket, där man då ska i ett trestegsprocess kunna skicka rekommendationer och analyser och sånt där, och ha en skriftlig korrespondens med medlemsländerna och på det viset trycka på, och att kommissionen på det sättet kan agera. Det är i alla fall ett litet steg. Sen vet jag inte om det kommer att hjälpa. Men kombinerat med en form av granskning så här så tror jag att det skulle kunna vara en steg framåt. Att man uppmärksammar de här problemen. För det var problemet i Ungernfallet, att det fanns ingenting att göra. Man har inte kunnat sätta dit Grekland egentligen särskilt mycket för den här brotten och vad det gäller asylsökande och så vidare. Det är mycket problematiskt, men det finns saker man skulle kunna göra. Ja, då har jag några frågor. Du sa bland annat om kommissionen skulle kunna. Och då tänker jag så här, när man tänker på EU, men för många blir det liksom, det är väldigt abstrakt, det är väldigt klart. Man hör om parlamentet och vi ska rösta till parlamentet och sen har vi kommissionen och sen finns det en domstol. Alltså på vilket sätt kan de här olika instanserna, och vad gör de idag när det gäller skyddet för mänskliga rättigheter? Alltså vad kan man säga att de olika uppgifterna är? Det är lite mer en sån här basal faktafråga. Och sen så tänkte jag en annan sak, för du sa så här, jo men om de inte följer dem, ja, man kan kritisera, man kan rekommendera, men om de inte följer, då händer ju ingenting. Och då vill jag ändå komma tillbaka till det, för det är lite steg på vägen så nu. Men hur mycket steg är det egentligen i transaktioner? Alltså, vad är tänderna någonstans? Är inte det väldigt handlöst? Borde inte svenska regeringen göra betydligt mer? Nu handlar lite tendensiöst här, får man jobba med ministern. Men så är det. Alltså, först
när det gäller faktafrågan här, vad EU kan göra, det får vi ha hjälp med domstolen kanske här borta lite grann sådär, men alla institutioner har ju sina viktiga roller. Det kommissionen kan göra är att bevaka att fördragen följs, det är liksom kommissionens grundläggande uppgift, och den verktyget har man inte riktigt idag, och det var ju det jag tänkte på. Parlamentet kan ju väcka opinion, ta rapporter och resolutioner av Ungern, det har man försökt, varpå då den stora EPP-gruppen till exempel inte röstade för en sån resolution, det ska vi komma ihåg. Sen finns de här problemen i flera partigrupper, så det är inte så att det bara är EPP och Ungern och Fidesz som är aktuellt. Sen vad det gäller rådet, där förs också politiska diskussioner, men inte om sådana här frågor. För det är väldigt känsligt att kritisera varann. Det är nog så känsligt att kritisera varandras ekonomier. Det finns det system för, men inte ens där vågar man riktigt ha en ordentlig diskussion om de frågorna. Så jag tror att kommissionen som väktare av fördragen ska ha den här möjligheten. Sen är frågan om det här inte blir för tandlöst. Jo, men det här är kontroversiellt nog just nu kan jag säga. Att få stöd för en idé där kommissionen ska kunna gå fram hårdare mot MR-brott är inte alla länder med på. Vi har en rad länder som är mycket skeptiska, allt ifrån UK förstås, alltså Storbritannien till Ungern och Rumänien och andra länder som ser lite grann det som ett hot mot sig själva. Där är det också viktigt att se till att det inte politiseras, att man inte gör det här till en Ungern-bashing-övning, utan att alla länder måste sätta sig under lupp. Det är därför den här granskningen är så viktig, att man gör en effektiv granskning av hur länderna. Direktivet handlade kort om att kommersiella aktörer på telekommunikationsmarknaden var tvungna att lagra, spara och lagra uppgifter om enskildas kommunikation helt enkelt. Det här kritiserades av många bland annat av journalister som anser att meddelarfriheten är hotad. Vad man vet om det som har ringt in till tidningen eller vem det som har ringt in från en myndighet. Till exempel. Och förhandsavgörandet begärdes. Det man kan göra med EU-domstolen också att en nationell domstol kan begära ett förhandsavgörande utav EU-domstolen för att se hur de ser på den här frågan, det är när det då gäller EU-rätten. Det var Irlands högsta domstol och Österrikes författningsdomstol som hade begärt det här förhandsavgörandet. Och EU-domstolen ansåg i sin dom att det finns förvisso ett allmänt intresse vad det gäller det här. Det finns brottsbekämpande intressen och det finns allmän säkerhet, men det stod inte i proportion till det intrånget i den personliga integriteten som det gjorde. Och därför så att säga, fällde man i direktivet så att det var oproportionerligt. Man säger att det måste begränsas till vad som är strängt nödvändigt. Skattetilläggsmålet, så kallade Åke Fransson-målet, var det Haparanda tingsrätt som hade begärt i strid med den svenska högsta domstolens praxis. Svenska högsta domstolen hade tillåtit den här skattetilläggen. Frågan handlar om det som heter ne bis in idem som skyddas i artikel 4 till 7. Det är alltså inte två gånger i samma sak man översätter det till. Det handlar alltså om en rättssäkerhetsfråga. Om att, det handlar mer om att det är inte så att du inte kan få två straff. Det är det det handlar om. Det handlar om att du ska inte utsättas för två olika rättegångar. För
utsättas för rättegång i rätt och förresten för enskild också. Jag tänker på att det tar många år och du är osäker hur det kommer att resultera i just. Det är inte så att du inte kan straffas på för två olika påföljder, utan handlar om att du ska ta olika parallella processer. Här i Sverige har vi då dels skattetilläggen och olika brott, skattebrott, men det finns andra saker som man kan tänka på i varje fall kring det här. Det är dels om du kör för fort, så dels så får du böter och du drar in körkort. Om du har kört rattfull så riskerar du också att du drar ett körkort, men du drar även din vapenlicens för att du jägare. Det är två olika administrativa frågor. Dels ska vi ha allmän domstol för att få din ett straff. Dels ska vara en förvaltningsdomstol för att du ska dra in din vapenlicens eller ditt körkort. Och det här var de här två olika instanserna som de kritiserade. De har ju då inte uttalat sig om när det gäller körkort och vapenlicens, utan handlar om skattetilläggen. Redan 2010 så sa Svenska Högsta domstolen att det krävs klart stöd för att Europadomstolens domar ska kunna så att säga, tränga ut svensk inhemsk rätt. Det krävs ett klart stöd i konventionens, Europadomstolens praxis. 2011 så tyckte fick Högsta domstolen frågan om man skulle gå till EU-domstolen. Det är om en sån här förhandsavgörande. Då sa, ska man göra när rättsläget är oklart ifall man inte vet hur det ska vara. Då sa tre justitieråd att det behövs inte, medan två justitieråd, alltså domare och domstolen, sa vi vill inhämta en förhandsavgörande. Och redan där, när man ser den diskrepansen mellan för de ens eller oense, så kan man ju tycka att då ska man inhämta en förhandsavgörande. Men det gjorde man inte. Däremellan, så säger mellan 2010 och 2011, så skickade Haparanda tingsrätt och frågan till EU-domstolen. Och då kom det ett avgörande, där kom det då, den 26 februari 2013, så kallade Åkberg-Fransson-målet. Och efter det så har då Högsta domstolen på nationell nivå underkänt, i vissa tillfällen underkänt frågan om att man både kan straffas och få ett skattetillägg. Kort ett. Kort, ja. Var det någon mer? Tack så mycket. Det var en bra beskrivning av domarna, men jag tänkte också själva, har du sett liksom att EU-domstolen mer och mer har tagit på sig en roll för att värna fri- och rättigheter? Alltså, hur ser du på EU-domstolens roll jämfört med Europadomstolen? Tycker du att EU-domstolen kan vara ett riktigt komplement för att faktiskt driva människorättsutvecklingen framåt? Eller, och framförallt så vet jag att du också har haft åtminstone ett mål där du har använt dig av stadgan som du tyckte var lite svårt. Så jag tänkte också fråga, när det gäller stadgan, grundläggande rättigheter, hur är den? Går den att tillämpa juridiskt överhuvudtaget? Hur kan vi använda oss av den? Ja, många frågor. Framförallt så ifall EU-domstolen kan ta på sig en ökad roll vad det gäller rättigheter, så ger det att tillämpa den här EU-stadgan så självklart. Det ser vi en tendens till nu också, vad man gör. Vad det gäller att tillämpa EU-stadgan inhemskt så har jag försökt att göra det en gång. Den går ju tillämpa då när det gäller EU, alltså lagar och förordningar som grundar sig på EU-rätten, alltså EU-direktiv och EU-förordningar. Det svaret jag fick, jag citerat här från en dom där tingsrätten svarar lite diffus att avgifternas rättsgrundar lag och författning, vilka står i enlighet med för riket ingångna förpliktelser gentemot främmande stat och union. Det var den rättsliga bedömningen jag fick. Eller så kan man få, när man pratar om Europakonvention, kan man säga att jag, det står i överensstämmelse med den så kallade Europakonventionen. Det får alltid stå i överensstämmelse med den så kallade Europakonventionen. Svenska domarna har inte riktigt tagit till sig EU-rätten och Europakonventionen, men det vi ser tendenser till generellt är ju att domare förstår att EU-rätten är, den är direkt tillämpbar i Sverige, de måste följa den. Europakonventionen kanske är lite mer stil och så med, men EU-rätten har de lite mer förståelse för. Och då är ju stadgan primärrätt och är sen aktualiserad och sen Lissabonfördraget trädde i kraft 2009. Där så skulle det vara kul ifall tingsrätterna och hovrätterna då där det ligger fram faktiskt tittar lite närmare på att göra en saklig prövning då. Ja, det kommer strax här både till Lisa och Oskar, men jag har ändå då en till
fråga till dig. Verkligen nu, för jag själv är jurist, jag blir så orolig. Ja. Nej, men när det gäller legal aktivism, som jag gillar att prata om, du och jag har pratat lite om det här. Vad fan håller svenska jurister på med? Nej, men lite så. Alltså, vi som är folkrättare och som tycker att den internationella rätten är sjukt spännande, vi kan bli lite frustrerade över att man inte i ökad utsträckning faktiskt som jurist använder sig av de verktyg vi har och försöka pusha domstolarna lite. Jag tänkte fråga dig om det. Hur ser du på det här med legal aktivism? Vad kan vi som svenska jurister göra för att... kan vi tillämpa EU-stadgan? Kan vi använda oss mer av... Jag menar, ni använder er mycket Centret för rättvisa. Använder sig både av grundlagen och ni använder er av Europakonventionen. Alltså, allmänt, vad tycker du att svenska jurister bör göra för att öka och stimulera MR-skyddet? Ja, först och främst är ju oavsett Europa det. Så det är grundläggande frågan. Vad det gäller... Men grundläggande fråga här innan då, vad är juridisk aktivism? Och då kan jag säga att det vi tycker väl är att man liksom med juridikens hjälp, och med juridiken som ett verktyg, ändrar samhället till en ökad respekt för fri och rättigheter. Det har blivit inkopplat i senare skede flera tvister, där man ser att här finns det en klar fri och rättighetsaspekt, men som så att säga, sedvanliga advokater inte riktigt har identifierat. Men det som krävs är så att säga, ökad utbildning, ökad förståelse. Om inte vi jurister, praktiskt yrkesverksamma jurister, känner till de här, att det är verktyg som vi har i vår verktygslåda, då kan ju inte den enskilde individen heller känna till dem. Och då blir det ett svagare genomslag för fri rättigheter i samhället. Men det som krävs är ju information och utbildning i ett grundläggande skede. Var det svaret på frågan? Du kommer att komplettera frågan. Jag skulle vilja återgå lite till det här med att vi ändå har ett val här om 9 dagar. Vi pratade mycket om det egna ansvaret. Jag tror vi alla, både förhoppningsvis alla här inne går och röstar och försöker uppmana människor i vår närhet att gå och rösta på demokratiska krafter. Men jag skulle ändå vilja återgå till vad kommer hända med parlamentets legitimitet? Alltså om vi får en stor mängd, ja men en tredjedel av parlamentet faktiskt består av liksom populistiska och främlingsfientliga och feministiska krafter. Och sen vill jag också fråga, vilka mänskliga rättigheter tror ni riskerar att bli mest kringskurna? För jag menar, det kommer ju självklart ske på alla fronter, men är det några frågor som ni tror kan vara riktigt extra illa däran, så att säga, så att vi inte blundar på vad vi är på väg? Så migration, invandring och minoriteters rättigheter, det är det som riskeras. Så är det. När de här partierna får ett ord med i leken vad gäller invandring, då motiveras inte av normala skäl, alltså ekonomi och så vidare, utan av fördomar om personerna redan innan de har kommit hit till Europa. Och det är klart att det är katastrofalt att då få påverka. Alltså det är ju som om en antisemit skulle påverka frågor om ifall det ska byggas på synagoga. Det här är ju direkt människofientligt det som sker. Sen påverkar de ju också med etablerade partierna. Sen tycker jag att man har hakat upp sig lite grann på det här, hur det påverkar parlamentets legitimitet. Jag pratade med en statsvetarprofessor i London inför det här seminariet. Och han menar ju då att parlamentet riskerar att bli nästan handlingsförlamat. I och med att man blir så besatt av det här, att vad är det som händer med legitimiteten? Det är ju väldigt ofta det man verkar bry sig om på EU-nivå. Det viktigaste är väl vad händer med de här minoriteterna. Och det är som sagt, det är jättebra om man agerar och man har fixerat sig lite grann vid mediernas roll och så vidare i Ungern. Men du har ju romer som förföljs, där du står folk utanför deras dörr med facklor i händerna. Alltså när det handlar om människor, då är det mer akut. Så att personligen som är med vår så skiter jag lite i vad som händer med parlamentet. Men, vad var det mer för fråga? Jag ska strax se på dig, Oskar. Men eftersom jag tänkte att du ska få den sista mikrofonen här innan jag ger publiken också, så tänkte jag... jag skulle vilja fråga Sebastian och Lisa, vad skulle ni förvänta er av svenska regeringen? Vad vill ni att svenska regeringen ska göra? Kan svenska regeringen göra någonting när det gäller det här? Och vad skulle ni rekommendera, önska, kräva? Ja, det är fantastiskt att den svenska regeringen faktiskt har visat lite ryggrad i de här frågorna och stått upp mot partier som Sverigedemokraterna. Så ser det inte ut på andra håll. Så självklart är mitt råd att fortsätta, men låt det inte bara hållas inom den här nationella kontexten. För att det är det som är mest riskfritt för dem politiskt i nuläget. Alltså det som blir
känsligt det när du börjar gå ut och peka på andra länder och säga att ni har fel, så här ser det ut och vi säger emot och så vidare. Men våga ta det steget också, att även influera konservativa och liberala partier som är de som svajar mest, tyvärr, säger jag själv som liberal, i de här frågorna. Gå ut, påverka dem, influera dem och var inte bara den här kraften här uppe i norr. Tack. Först när lite mer om Europaparlamentet och dess legitimitet, som är en att jag skriver mig så till på det. Men som jurist, en sak som jag ser som lite problematisk, det är att det finns en tolkningsprincip i Europakonventionen. Det handlar om en European standard. Om den här europeiska standarden visar att den är ju totalitär och högerextrem och intolerant, känns det rätt så fräscht. Vad den svenska regeringen kan göra, ja, på nationell nivå, det jag talade om förut, att man måste kunna se till att man kan anhängiggöra en talan, så att säga, få sin rättighet respekterad på nationell nivå, och om det har varit en överträdelse måste man även kunna få en prövare på nationell nivå. Verka för att det sprids till andra länder. Och här i Sverige så kan man ju informera om att folk ska kunna känna till sina rättigheter. Jag pratade tidigare om att advokaten inte som känner till de här rättigheterna, hur man gör för att få dem praktiserade. Man måste veta vilka de är, man måste veta hur man hävdar dem, och den enskilde måste också få våga utmana mäktiga motparter. Stat, kommun, landsting, olika myndigheter, det är jättestora parter, framförallt om man som privatperson ska utmana dem, så är det någon, liksom en kommun som man själv bor i, det blir konstigt, eller ett landsting som man själv bor i. Jag vet cancersjuka patienter som inte vågar utmana landstinget därför att de får vård från landstinget. Det är en del. För att jag tror att landstinget skulle vara in på dem, men de känner det. Den oron ska inte ens finnas där. Man ska vara, som enskild måste man vara beredd på att lägga åratal på en slitande tvist. Så snabbare domstolsförfarande. Och man tar även risken för att drabbas för enormt höga rättegångskostnader, som det ser ut. Du betalar inte bara en egen advokat, de ska även stå risken att betala motpartens advokat för det fallet att du skulle förlora den här listan. Och det är så att offentliga, trots att du har en myndighet eller en kommun eller något sånt, så anlitar de också advokater ibland, trots att de har en egen jurist, att det är också anlitar de advokater. Vi är ombud i ett smygutbildningsfall i Uppsala läns landsting, där vår motpart. Där har motparten då, landstinget, begärt 741 000 kronor bara i första instans som en familj ska betala för att de försöker hävda sina fri och rättigheter. Det tycker jag är oacceptabelt att vara på det sättet. Utan om man är utsatt för en fri och rättighetskränkning, så ska man kunna, ja, man ska kunna våga utmana mäktiga motparter utan att ha många, många år framöver där man får fortsätta uppleva det här övertrampet och dessutom bli mer trampad. Det är ju så också att om man låter en advokat ta över talan till exempel, eller föra talan för, så försvinner ibland objektivitetsprincipen. Utan det blir en advokats främsta uppgift att tillvarata sin klients bästa intresse och vinna fallet. Och ibland så känns det inte helt objektivt. Så den här objektivitetsprincipen som det allmänna har verkar ibland försvinna. Så snabbare prövning, objektiva ombud och schysst fördelning av rättegångskostnaderna. Nationella den också, sprid gärna det till övriga Europa. Ja, Oskar, nu får du lite tid här att prata fritt. Nu skulle du få representera både makten här och allt annat. Men du kan själv svara också på vad du tycker svenska regeringen säger. Tack, jag ska inte kommentera det som är på Justitiedepartementets område här, men vi tar med oss det. Det sitter flera här från regeringskansliet och antecknar de här sakerna. Först måste jag bara säga det här med stadgan för grundläggande rättigheter. Det här är ett ganska intressant dokument som kom in i Lissabonfördraget. Det var ju en del av den här EU-konstitutionen som blev nedröstad i Holland och Frankrike. Sen blev det ett annex till Lissabonfördraget, men det är fortfarande lika giltigt. Om jag inte har fel så har Storbritannien kommit med ett undantag från det här till exempel. Och även Tjeckien begärde ett undantag, vilket man nu har dragit tillbaka, ska jag säga, vilket också är intressant med den regeringen i Tjeckien. Det här dokumentet var ju inte riktigt tänkt av de ledarna som, så att säga, stats- och regeringschefer som enades om Lissabonfördraget att få så mycket vikt som det faktiskt har fått och som det också kan komma att få. Bara det här med att man ogiltigförklarar ett direktiv är extremt ovanligt.
Jag undrar om det i princip någonsin har hänt tidigare, kanske något par gånger eller sådär. Men det är i alla fall ett väldigt intressant rättsfall, säga, där man har ogiltigförklarat ett direktiv och sen måste man titta på vad som händer med nationell lagstiftning i de olika medlemsländerna. Det här med vad svenska regeringen kan göra i övrigt, du sa att påtryckningar på andra och inte minst på andra systerpartier och sånt tycker jag är jätteviktigt. Och det tycker jag att alla partier i den svenska regeringen och även i oppositionen måste ta med sig. För man har alla lite tveksamma, det finns tveksamma systerpartier i alla grupper ska jag säga, mer eller mindre. Folkpartiet till exempel har ju varit extremt kritiska mot våra danska vänner och våra holländska vänner till exempel när det gäller just synen på invandringspolitik. Som ju har förskjutits på grund av den här sortens partier, Dansk Folkparti och PVV och till exempel. Och sådär. Det man kan hoppas på tycker jag efter valet är trots allt att de här höger, det är svårt med begreppen här, men alltså jag tror inte att gynning av dem, även om de kommer in, så kommer inte de vara med någon grupp. De får nog extremt, de får nog inget inflytande. Men en eventuell högerpopulistisk grupp, om de nu skulle lyckas enas, ska man ju säga, de här går ju ut på att avsky varandra, så det är lite svårt att samarbeta. Till exempel så var det ganska intressant det här med att i Frankrike, alltså Front National, är något skrivet där, medan man i Holland inte riktigt kan vara det, vad jag förstår, så där kan man liksom gå in och inte enas. Men i vilket fall så är väl så att chansen förhoppningsvis stor att de inte får så mycket inflytande i Europaparlamentet, så även om de förhindrar det. Så vad det gäller parlamentets legitimitet, där tror jag en större fara egentligen är det här med lågt valdeltagande. För att om vi ser att i Sverige förhoppningsvis kan vi hoppas på 50%, det vore jättebra om en vecka. Men i vissa länder kommer det att ligga på 15%, och det är inte ett legitimt parlament. Så där har vi ett stort problem. Om man då dessutom i de länderna röstar in den här sortens partier, så blir det extremt stora trovärdighetsproblem, tycker jag. Som vi får sitta med då i 5 år. Frågan är om det blir bättre om 5 år, det får vi se då. Kort bara om också vad den svenska regeringen gör med det här med att trycka på andra länder. Vi har ju varit utnyttjade möjligheter som finns och trycka på Ungern till exempel, verkligen framföra vår kritik. I fallet Rumänien, ska jag säga, där har vi tagit ett ganska kraftfullt initiativ om det här med tiggeriet. Inte då att förbjuda tiggeri som vissa länder gör, utan att försöka med alla medel få till stånd bättre levnadsvillkor för romer i Rumänien. Genom att kommissionen engagerar sig och sätter till exempel ihop en expertgrupp för att trycka på Rumänien ännu mer, att suga upp de pengar som finns, vilket man är ganska dålig på. Så sådana här insatser måste man också göra, som i längden kan i slutändan kan få till en förbättring också. Okej, tack så jättemycket. Nu har vi lite tid, så jag tänkte faktiskt släppa in alla i publiken här om ni har några frågor. Ja, det jag kommer göra hörni, det är att eftersom det här är hörselslinga, så jag kommer gå runt och så kommer ni få mikrofonen, så kommer jag ta tillbaka den. Ja, vill du börja? Tack så mycket. Jag heter Johanna Westersson, jag hoppas att du har sett den rätt. Jag har två kommentarer. Tack så mycket för en väldigt intressant samtal. Det är mycket att fundera kring. Men två kommentarer. För det första skulle jag vilja säga att jag upplever att vi måste prata om högerextremismen i en kontext. Vi måste på något sätt förstå vad högerextremismen är. Det är högerextremismen i så stor i Europa. Därför att det har varit en fruktansvärd kris och är en stor kris. Du sa att det är chockerande att så många grejer röstar på gyllene gröning. Jag tycker faktiskt inte att det är chockerande alls. Och då menar jag inte att ge några som helst ursäkter. Gyllene gröning är förkastlig på alla plan. Men det Grekland har utsatts för och har gått igenom i den ekonomiska krisen, med jag vet inte hur hög arbetslösheten är nu och den sociala misären. Det finns en social grogrund till högerextrema partiers framgång. Sen finns det ju givetvis i alla länder en kärna som har de här förkastliga åsikterna oavsett ekonomisk situation, men det är ingen slump att det ser ut som det gör just idag. Och där är frågan lite, det här är ju väldigt känsligt, hur ser man på sociala reformer, hur ser man på progressiv beskattning, hur ser man på liksom viljan och förmågan både nationellt men också från EU-håll att driva på en mer, alltså mer socialt progressiv utveckling. Jag tror det är den bästa och i slutändan den enda möjligheten att undergräva den här grogrunden till högerextrema partier. Det här har ju också att göra med att se på mänskliga rättigheter som en helhet. Sociala och ekonomiska rättigheter är precis lika grundläggande och precis lika viktiga som medborgerliga och politiska rättigheter. Jag tycker att man hamnar lite fel utan man missar den dimensionen. Det var min första kommentar. Den andra kommentaren gäller Sverige. Det är toppen att Sveriges regering trycker på Rumänien för att förbättra situationen för romer till exempel i Rumänien. Men vad gör man här och nu för de personer som befinner sig i Sverige här och nu? Och inte minst skulle jag vilja lyfta frågan om asylrätten.
det finns de facto ingen möjlighet att söka asyl för en EU-medborgare i ett annat EU-land. Och jag säger de facto för att det finns inget förbud. Man skulle kunna vara modig från Sveriges regering, så alltså också rent konkret från Migrationsverkets sida, att faktiskt erkänna att det som romer till exempel utsätts för i Rumänien och Ungern och andra länder är förföljelse enligt asylrätt, liksom, enligt vad som krävs för att man ska få asyl enligt internationell rätt. Här skulle Sveriges regering kunna göra så oändligt mycket mer, och även givetvis de myndigheter som det gäller. Så det är ju toppen att Sverige är så liksom, ja, kräver respekt för romers rättigheter på annat håll, men det finns ganska mycket man kan göra här också som jag upplever att man inte gör. Jag skulle gärna vilja höra er som går till det. Ja, vem är någon som känner att vi börjar? Okay. Jag tittar på dig därför. Ja, först det här med Grekland och sociala reformer och såna här saker. Det är ju så att alltså, den situation man har haft i Grekland är ju helt unik. Det är ett land som levde på sina tillfrisserade siffror och införde euro fast man egentligen inte var redo. Och så har man levt över sina tillgångar på en ganska hög nivå med enorma löner för många offentliga ställda, ska vi säga, som är mycket högre än här. Och sen så kommer kollapsen och så blir det enorma sociala konsekvenser, och det är ju inte bara där, det finns ju även i Italien. Jag läste nu i morse liksom om någon 43-åring som lever på sin mamma och såna här saker, att det är helt ohållbart. Och där måste man ju se till att få till stånd reformer av ekonomin så att det blir långsiktigt hållbart. Då finns det ju alltid kritik mot den här åtstramningspolitiken, ja det kan man ju tycka på olika sätt och det kan vara olämpligt och sådär. Men man måste ha kontroll på sin egen ekonomi, att plus och minus går ihop. Det tror jag är viktigt, att fortsätta med reformer. Sen kan EU göra sitt genom de här fonderna vi har, se till att man kan ta emot fonderna. För även om vi tillsätter, alltså allokerar 200 miljarder kronor till Rumänien till exempel på 7 år, vilket är 200 miljarder kronor, så kan man inte suga upp mer än 30% av det där, för man klarar inte av det. Så vad vi behöver göra är att sätta in insatser för att hjälpa till institutioner, hjälpa till med att få bort med korruptionen där så mycket försvinner, och det gäller också i gamla medlemsländer. Men som sagt, det här med sociala reformer, det är mycket ett eget ansvar för varje medlemsland, men EU kan hjälpa till. Det här med tiggarna här och nu, det är ett extremt komplext problem. Jag har inga svar på detta, och det är ganska intressant, tycker jag, när man läser svenska ledarsidor. Ofta så tycker de väldigt mycket, som Lisa har gjort det förut också, många frågor. Men just i den här frågan så är det faktiskt ingen som kommer med ett konkret förslag vad man borde göra, och jag har inget bra förslag heller. Det är en väldigt specifik situation där människor kommer hit, man räknar på uppåt 1000 personer i Stockholm, de sover under broar här borta. De vänder sig inte till socialtjänsten och de är inte intresserade av hjälp från socialtjänsten ofta. Kanske därför att man inte tycker om att kontakta myndigheter eller att man är rädd att bli utvisad eller vad det kan vara. Så det är en väldigt svår situation att ta i. Man tittar på det här på socialdepartementet och man tittar på sina hemlöshetsstrategier och sånt, så jag kan inte säga mer om vad man kommer att göra. Kommunen gör en fantastisk insats med det här med internet och crossroads och sånt. Men vad jag förstod så i vissa fall så har man inte ens fyllt de här, det härbärget som finns till exempel vissa nätter, därför att det inte har funnits intresse av de här personerna. Svårt. När det då gäller asylfrågan, där tycker jag att där måste man vara väldigt tydlig. Alltså att EU, vi kan inte bevilja asyl till EU-medborgare från andra EU-länder. Jag tycker inte att det fungerar. Alltså det, om vi ska att EU är en union av länder där vi har öppna gränser mellan varandra. Vi måste på något sätt ha tilltro till varandras rättssystem. Det här låter ju helt konstigt, för det är svårt att ha det till den här, kan jag säga. Samtidigt så blir det ohållbart att vi ska bevilja asylansökningar från andra EU-medborgare från andra EU-länder. Jag tror att det är väldigt svårt. När det gäller den här frågan om att kunna bevilja asylvisum och såna här saker i länder utanför EU. Det handlar ju också om att kunna komma. Rumänerna kan ju komma hit, det är inget problem. De behöver bara ett pass för att ta sig över Schengengränsen. Men tittar man på resten av världen och asylrättigheter och så vidare, så är det svårt att ta sig till Europa. Och där har vi Lampedusa-katastrofen och det här med Bulgarien och Grekland till exempel. Där föreslår till exempel Folkpartiet att man ska ha asylvisum, att EU-länderna tillsammans går ihop och kunna bevilja asylvisum på plats i flyktingläger och sånt. Det tycker jag är jätteviktigt, så att människor kan få sin sak prövad. Men det är också så att rumänska medborgare har ju rätt att komma hit. De behöver inte söka asyl, de har rätt att komma hit för att arbeta eller på annat sätt. Så det tycker jag ändå är en viktig princip. Ja, jag har en kommentar faktiskt. Du, har du någon kommentar? Det är bra. Nej, okej. Okay. Ja. Ja. Hej, Katarina. Nina, jag läser på Stenlandska Lämheter på Uppsala universitet. Jag tänkte övrig om det här med SD, för de har gått ut väldigt tydligt och sagt att vi tänker inte samarbeta med gryning och
från National. Och, så jag liksom, vem kommer de samarbeta med? Och hur mycket inflytande kommer de och de här andra personerna liksom faktiskt ha personligt? Jag svarar lite snabbt för jag kan ställa på dem. De kommer att lyckas bilda en partigrupp, det är jag övertygad om, den här vad vi nu kallar dem som sagt. Det är inte bara, det är en blandning av högerpopulister och mer högerextrema partier. Och jag tror att Sverigedemokraterna kommer att ingå i den av strategiska skäl, även om de säger sig ha vissa förbehåll mot ett arbete mot Front National. Front National kommer sagt på 18 platser, de är ledaren för, på något sätt för den här falangen, den här vågen i Europa idag. Och jag tror att de kommer få mer inflytande på så sätt att de får ekonomiska stödet, de får mer talartid och de blir ett block att räkna med helt enkelt. Jag tror inte att det är så pass symboliskt och det blir sån tyngd. Så, ska vi se. Fler frågor? Ja, då är det här. Jag går fram. Mats? Tack så mycket. Två korta frågor. Måns Blander från UD:s MR-grupp. Den ena gäller kanske en potentiell krock mellan kamp för demokrati och mänskliga rättigheter. Det är något vi har sett i Sverige på senaste tiden. Det finns en lovvärd folkrörelse mot rasistiska partier och främlingsfientliga. Men det är ett uttryck i vissa tveksamma metoder för att begränsa församlingsfrihet och yttrandefrihet. Det kan bli en situation som jämför med kamp mot terrorism eller en våldsamhet med medel, anser vissa. Är det här en viktig fråga? Hur ser ni på det? Och risken för att man på något sätt blir avkall på vissa rättigheter i namnet kampen för det? Det var den ena. Och den andra, mer viktiga med exempel på rättvisa, och den här nya skadeståndsmöjligheten som helt plötsligt öppnat en ny möjlighet för det svenska att få ekonomisk ersättning för kränkningar av rättigheter. Väldigt intressant. Intressant att både inte säga till lagstiftaren att göra lag utan att de hittar på det själva. Men det är positivt. Men vad är er bedömning? Kommer det att leda till att man tittar bort lite grann på Europakonventionen och ser att nu har vi möjlighet att på ren svensk rättighetskatalog grunda ekonomisk ersättning och regeringsfrihet? Kommer det att få till Europakonventionen? Förlåt, får jag bara säga en sak där? Kan vi kanske också kan visa upp målnummer bara tänka? För kanske fler som inte vill läsa den domen. Ja, det kommer en önskan om att skriva upp målnumret. Ja. Om du har det i huvudet har det, eller? Jag har det framför mig här. Anledningen till att han är svensk medborgare.
Han fick problem med CSN och han upplevde en identitetskris. Han visste inte, 17 år gammal, man har inte stor koll på någonting egentligen i den åldern. Han visste inte om han skulle bli utvisad eller inte. Så från att ha varit svensk medborgare med framtidsplaner här i Sverige så visste han inte om han skulle bli utvisad, utan han blev registrerad som brittisk medborgare med härstamning från hans mamma. Dessutom stod det från, vi kan återkomma till det också, tog från hans namn. Han hette inte Pettersson längre utan fick heta Riley med härstamning från modern. Och som en sista oförskämdhet, eller sista slag i magen, eller i nedre regionerna. Så när skadeståndet nu skulle betalas ut så kom det då ett papper från Skatteverket där de undrade om man skulle betala ut skadeståndet. Det blev Persson, det blev Pettersson, så är de där så har de inte fått någonting. Men vi gick till JK och där fick Blake inget skadestånd, sen så gick vi till tingsrätten. Där tingsrätten kastade den här papperskorgen mer eller mindre, utan vi fick hem en dom efter några veckor utan att jag hade haft en utfall, vilket var lite konstigt. Då hade de utfärdat, eller så att säga, då hade de meddelat dom utan att utfärda stämning, vilket är man gör när en uppenbart ogrundad talan, det vill säga en idiottalan, så man kan behöva göra någonting med det. Det är numera alltså ett svenskt HD-avgörande som först kastades pappersbörden för tingsrätten. Vilket vi överklagade i hovrätten, återförvisades till tingsrätten, sen förlorade vi tingsrätten med hänvisning till att det inte finns någon svensk lag. Sen gick vi vidare till hovrätten, fick prövningstillstånd där, förlorade där med hänvisning till att det inte finns varken lag eller för den delen praxis. Men man kan ju inte sluta döma för att det inte finns praxis i sådana fall. Då kommer det ingen vart. Det står i förarbeten till skadeståndslagen också att det ska utvecklas genom domstolsprövningar. Det är inte klart nu, utan det är liksom man måste se till hur samhället ser ut i fortsättningen. Skadeståndslagen var enligt förarbeten och en generalklausul kanske, att det ska successivt utvecklas på meningen med skadeståndslagen. Och det högsta domstolen nu gjorde den 23 april, de tog ett steg till att vi numera har en, så att säga, en fungerande grundlag. Nu är det inte bara en pappersstridig utan även en fungerande public watchdog, så att säga. Nu kan vi stödja oss på den svenska grundlagen. Och vi ser inte det här som en, så att säga, ett medborgarskapsskadestånd. Om man vill tolka domen på olika sätt så kanske man, om man snävt skulle tolka det, så ser man det som ett medborgarskapsskadestånd. Jag förstår inte varför man ska begränsa sig till medborgarskapet. Det är inte som en rättighet som skyddas i Europakonventionen. Varför ska den vara så stark i svensk rätt så att det är förhållande till yttrandefrihet eller något annat? Eller rätten till liv? Varför ska man vara så svag som det kränker utav rätt medborgarskap? Vi tolkar det vidare än så. Om man ska vara juridisk, du var jurist eller? Ja. Om man ska vara juridiskt nördig och om man ska titta på en bedömning av hur Europakonventionen prövas i svensk rätt överhuvudtaget, måste man se först till, är den här rättigheten tillämplig på det sakförhållandet som har varit? Är rättigheten inskränkt? Ja, då måste den vara, om den är inskränkt så måste den vara föreskriven i lag och den måste vara proportionerlig med det. För att sen komma fram till, om den inte uppfyller de här kraven eller nödvändigt demokratiskt samhälle, i sådana fall så är rättigheten kränkt. Men i Blake Petterssons fall, och det fallet som skulle vara överhuvudtaget för att se på regeringsformens rättigheter, det är att om vi hade gått ner till Europadomstolen istället och hävdat rätten till privatliv var kränkt i med hans medborgarskap hade försvunnit och hans namn med mera. I sådana fall så hade det ju varit, det hade brustit det där laglighetsrekvisitet. Det hade ju inte funnits stöd i lag för att göra det man gjorde. Det hade snarare varit så att det var direkt strid med grundlag. Vilket innebär att man skulle kunna få skadestånd för regeringsformskränkningar fast grundat på Europakonventionen, vilket hade varit ologiskt. Så hade en svensk domstol också bedömt saken, för de hade gjort en bedömning som Europadomstolen ska göra, vilket de ska göra enligt subsidiaritetsprincipen och ordningspraxis. Vilket alltså innebär att det är lättare och närmare att titta på vår egen regeringsform i första ledet och se huruvida det är en kränkning till den, än att titta på Europakonventionens praxis och Europadomstolens praxis och Europakonventionen som sådant. Förstår du hur jag menar? Mm. Jag tänkte... Jag tänkte nu till den andra frågan, och då vi pratade just i, jag tror det är många som menar i alla olika typer av protester som har varit även i Sverige nu mot Ana Sverigedemokraterna och runt på turné. Och det är olika typer av protester, allt från fysiska till också
fråga var väl lite specifikt hur det på, alltså betyder det att vi liksom urholkar andra rättigheter genom att göra det här i vår tro på återuppbyggnad, eller? Ja, lite så. Ja, jag kan ju ta ett konkret exempel. Jag håller med dig att det finns en sån fara och man måste vara medveten om den hela tiden. Typ exempel, jag föreläste om extremhögern på en gymnasieskola i Stockholm. De frågade mig vad jag tyckte de skulle göra för att SDs ungdomsbund ville ställa upp ett bokbord och delta. Då sa jag visst, acceptera dem, men låt dem inte stå oemotsagda. Försök kanske ordna en debatt på scenen. Inte de känner sig uttryckta utan till exempel en annan ungdomsförbundare och en SDU-are. Och sen någon neutral moderator, skolans rektor till exempel. Tyvärr så lyssnade inte det här gymnasiet på det. Utan så många unga människor tyckte de att det var mer spännande att skapa olika banderoller, kasta saker och SDU-arna fick fly med svansen mellan benen. Och fick ju då ytterligare vatten på sin kvarn när det gäller sin martyrstatus. Så inte bara är det så att vi faktiskt då inskränkte deras rättighet som de har att komma och informera. Men också så att de faktiskt vinner på det. Så det blir dessutom missriktat. För det här använde de senare i sin propaganda. Att där var det vänsterelever som i sant skulle använda våld. Precis som sina föräldrar som troddes också i vänster och så vidare. Så det kan de ha vunnit några poäng på. Så det kanske illustrerar liksom två problem med det så att säga. Och vad ska man göra? Ja, mer utbildning om detta. Alltså prata om det mer. Och inte låta det hamna emellan. Men jag måste ändå haka på den frågan, för jag tycker den är väldigt aktuell och väldigt viktig. Men vad var gränsen då? Alltså? Jag menar, det är en sak att säga... Fysiskt våld. Fysiskt våld, ja. Men det betyder ju att det var inte okej att kasta ägg och det var inte okej. Men att ställa sig i armkrok utanför en skola som elev, som är min arbetsmiljö från morgon till kväll. Eller för en läkare som faktiskt säger stopp. Eller för en brandmän som väljer att lämna sin brandstation. Är det fel? Jag tycker det var lätt att svara på just de här exemplen. Det kanske är något fel på mig. Armkrok så att de blockerar ingången, nej. Det är ju fullkomligt idiotiskt. Håll upp banderoller där man säger att SD är rasister, SD är homofober och så vidare. Självklart tillåtet. Går under yttrandefriheten. Kasta ägg, nej, våld. Protestera på arbetsplats. Det beror ju på, i det aktuella fallet så handlar det om läkare som bestämde sig för att han gjorde en bedömning och ansåg att det här kommer uppröra mina patienter. De är sköra på vissa olika sätt. Och det hade nog varit samma sak om det hade varit någon annat radikalt parti då, som hade kommit. Så att, det tycker jag inte heller var konstigt. Då får man ju som parti respektera det. Och det var ju det SD inte gjorde i det här fallet. Så man också där får hålla sig till de regler som finns. Mm. Okej. Okay. Det var fler frågor. Oj, många fler frågor. Bra. Jag tänkte så här. Vi har nu, jag ska kolla vad klockan är. Vi har 10 minuter kvar. Så jag skulle vilja be er bara att hålla frågorna lite korta så vi hinner med så många frågor som möjligt. Och det är så typiskt alltid att ni som kommer sen ska behöva drabbas lite. Men jag tänker att jag kan ta flera frågor på en gång kanske. Mitt namn är Christer Dillander från Ekumeniakyrkan. Jag jobbar med rättighetsfrågor. Min fråga gäller regeringens förhållningssätt till domar i EU-domstolen, Europadomstolen. Och jag var nyligen i Strasbourg och fick där reda på att Sverige har blivit dömd när det gäller fängelsemurar. Vi har typ några rakblad på de här och har blivit dömda att det får man inte ha. För att om fångarna flyr så kan de bli smittrade och det ska man inte kunna bli. Men Sverige har valt att inte ändra detta utan betala böter istället. Vi får ha det i våra domar till Europadomstolen och EU-domstolen. Ja. Det här blir kanske lite mer av en reflektion, men jag ska försöka hålla den väldigt kort. Det är Amanda Borg kom från Kvinna till Kvinna. Vi har precis sett en rapport som visar på hur nationalistiska partier påverkar jämställdheten. Och ni var lite kort inne på det med aborträtten. Men vi ser ju det att kvinnors rättigheter och minoriteter, HBTQ-personers rättigheter, de går ju väldigt mycket hand i hand, inskränkt det ena och inskränkt det andra. Och det här är ju en förutbildande av väldigt ofta om dem. Jag skulle höra lite mer om hur mycket man kan jobba mot de här nationalistiska frågorna i de här frågorna. Vi ser att de röstar konsekvent mot alla förslag som gäller kvinnorsrättigheter och kvinnorsrättigheter. Ja, en alldeles utmärkt rapport som ni släppte för 2 dagar sedan. Jag har den på mitt skrivbord. Jag har inte hunnit läsa hela än. Men vad var den hette? Så att du kan alla... Folk, familj och fosterland heter den. Folk, familj och fosterland. Kvinna till kvinna och expo som har släppt den. Precis. Rekommenderar. Jättegärna. Ja, så nu har vi 2 frågor, sen en tredje fråga här bak.
underbygger hela mänskliga rättighetssystem inom EU. Det är lite osynligt, fast Europadomstolen är lite mer känd. Men Europadomstolen å en sida har hotat av för många fall som kommer in från de nya länder. Och samtidigt blir deras legitimitet systematiskt ifrågasatt av västländer som Storbritannien. Samtidigt ska de på en politisk nivå hjälpa deras nya medlemmar, och det är mycket lättare att komma in dit än i EU. Ta itu med mänskliga rättigheter och demokratifrågor. Fast de släppte in Azerbaijan för 9 år sedan, tror jag. Utan att de uppfyllde även de minimikrav som fanns då. Och nu har Azerbaijan fortfarande politiska fångar och så vidare. Och de har just blivit ordförande för Europarådet för området för 3 dagar sedan. Så det verkar som både på den politiska och den juridiska sidan är det mycket svårt för dem att uppfylla deras roll. Tack. Tack. Var det några ytterligare frågor? Nej, bra. Då har vi 3 frågor. Jag tänkte att vi gör så att ni får 2-3 minuter och reflektera var kring dem innan vi avslutar. Oj, inga enkla svar på de här. Först det här med fängelsemurarna. Och säga, jag är tyvärr inte ansvarig för just de här Europarådsdomarna. Det är UD som handlägger sånt. Så jag kan faktiskt inte svara på just det enskilda fallet om hur man tänkte agera där. Kanske Måns vet mer om den frågan. Ja, Men så här, generellt, det jag kan svara för det är när det gäller EU-domstolens domar, för det faller under mitt ansvarsområde också. Så är det ju så att det måste man rätta sig efter, och det är samma sak om man utdöms att betala böter till exempel, som vi gjorde i fallet datalagringsdirektivet som sedan ogiltigförklarades. Så måste man ju göra det, det är så enkelt det, alltså man måste rätta sig efter de domslut som ges och förhoppningsvis också undvika omständ, ska man säga, att man rättar sig efter EU-direktiv och förordningar till exempel. Det här är något vi jobbar ganska aktivt med, men det finns också fall där man väljer att gå till domstol eller att låta kommissionen stämma en, därför att man helt enkelt inte håller med. Man delar liksom inte problembilden, man ser att det här är så viktigt för Sverige så vi vill ha våra regler kvar, kan man säga. Just nu så har vi fall, det har inte med MR att göra, men det är fall av postmoms till exempel, sådana här grejer. Att när man har bestämt att vi håller inte med, vi tänker gå emot kommissionen och frågan och låta dem stämma. Ja, när det gäller HBTQ och abortfrågor till exempel och kvinnors mänskliga rättigheter. Jag tycker det finns en positiv utveckling att se just när det gäller HBTQ-rättigheter trots allt. Både de nya medlemsländerna och även om man räknar in Malta som är ett ganska nytt medlemsland till exempel. Det går ändå åt rätt håll samtidigt som det går bakåt i vissa angränsade länder, ska man säga, vilket är problematiskt. Här måste vi jobba, men här kan man också jobba med EU-lagstiftning, för det här är ju också diskrimineringsfrågor som går att liksom använda just skarpa lagstiftning för. Abortfrågan är ju lite svårare, för den är inte EU-kompetens. Och här har ju olika länder valt olika lösningar. Irland har liksom något skyddsprotokoll för detta som kan garantera att ha sina abortlagstiftning kvar. Här kan man jobba med opinionsbildning, och den minister jag jobbar för kan säga att tar upp detta i alla tänkbara fall. Till exempel den spanska regeringen som ju har tittat på hur man kan, vi får se det vidare i förslaget, men tittat på hur man lite grann så kan inskränka den liberala lagstiftning som sköntas för några år sedan. Men om man då kopplar det till de här extremistiska rörelserna, så är det ju så att här måste vi jobba ihop. När vi tog fram den här handlingsplanen mot våldsbejakande extremism för ett år sedan, då tittade vi jättenoga på andra länder, till exempel Storbritannien, Holland och Danmark, de har jobbat. Det finns mycket att hämta, och jag tror att vi måste fortsätta utbyta erfarenheter där, men också att man jobbar tillsammans med kommissionen. Cecilia Malmström har föreslagit ett gemensamt kunskapscentrum mot våldsbejakande extremism. Jätteviktig fråga. Även om ni inte handlar om lagstiftning, så är det sånt att man tillsammans kan jobba och utbyta erfarenheter. Det tror jag är viktigt. Just den här frågan sen om Europarådet och fallen, det får jag tyvärr lämna. Jag kan inte svara på den frågan sen. Ja, jag kan jättesnabbt säga att återigen så handlar det om kunskapsbrist både hos etablerade partier och hos väljarna om vad de här partierna egentligen står för. Därför att trots att de då, precis som du säger, är kvinnofientliga och gayfientliga, så lyckas de faktiskt locka allt fler, både kvinnliga väljare och gayväljare, paradoxalt nog. Det borde ju inte vara möjligt. Det här är ju trots allt en rörelse som har extremt många mord och misshandelsfall av homosexuella på sitt samvete. Det är en rörelse som förtrycker kvinnor, som har otroligt föråldrad bild av vad kvinnans roll ska vara. Men ändå lyckas de. Så de etablerade partierna måste ta den här trenden på allvar innan det är för sent, innan man tappar allt fler. Och där handlar det också om att de etablerade partierna inte tar kvinnliga väljare och gayväljare på lika stort allvar. De har inte lika stort status som till exempel höginkomsttagare, män
så det är klart att det är ett problem. Men sen så skulle jag också vilja säga att det är ju så att även om de här partierna skiljer sig åt, vi pratar mycket om högpopulister och sen är de allra mest extrema, gyllene gryning, så har de ju den här kärnan som är gemensam. Där handlar det ju också om bristen på utbildning. Och det är inte bara hos politiker, utan jag ser när jag träffar poliser, folk inom säkerhetstjänst som jobbar specifikt med de här frågorna, att de är fortfarande övertygade om att det här är en nynazistisk rörelse, det är en machodominerad, en mansdominerad rörelse. Inte ens där, till exempel hos Säpo, har man hängt med och sett att de har faktiskt lyckats locka inte bara kvinnliga väljare, utan till och med kvinnor som ställer upp på deras vallistor, eller som i Frankrike, står och leder det här partiet mot helt ovanade framgångar. Så det blir som vanligt i sådana här debatter att man står här och tjatar om utbildning. Men det är ju så, tillbaka till skolbänken. Vilka är de här partierna? Vad vill de? Varför tar de era väljare? Lär er om det och stoppa utvecklingen. Tack. Jag vill gärna, kan börja med när jag fick in frågor och bortfrågor, så där jag kan säga det är att det är ju känsligt i olika länder med olika traditioner inom Europarådet. Katolska länderna till exempel har ju lite svårt med den här korten, men nu får vi se på det här med European Standard, den här tolkningsprincipen ur Europadomstolens praxis och se hur långt den kan sträcka sig, om man kan uttala en form av European Standard kring abortfrågor. Jag tror att det blir väldigt svårt. Man har sett en tendens där vad gäller homosexuellas rättigheter, att från att det inte accepterades så har det successivt kommit fram till det. Nu har vi kommit till den punkten att homosexuella ska tillerkännas rättigheter, till exempel inom försvaret. Vad det gäller Europarådet kontra EU och så får man helt enkelt säga att ja, det har ingenting med juridiken att göra på mitt plan. Jag tror att det har blivit en politisk och diplomatisk hövlighet att göra att man står helt enkelt. Man tycker inte om att stöta sig med varandra. Teori kring det hela. Vad det gäller hur Sverige förhåller sig till Europadomstolens praxis, så ofta handlar det om skadestånd och sånt, tar vi ju Sverige ut skadeståndet. Sen så är det ju andra saker som staten måste göra, till exempel nu så är det Lisa Söderman målet mot Sverige, där hon har blivit filmad av sin styrpappa i duschen när hon bytte om. Då fanns ju ingen lagstiftning i Sverige som förbjöd det, ifall han bara hade tagit upp ljud från att hon klädde av sig så hade det varit kriminellt, men filmade han då bildupptagning och då var det fritt fram. Lite märkligt, men nu har ju kommit en ny lag som Sverige för det. Men för att då ta hem de här rättigheterna så att säga, eller använda dem praktiskt och se till att man får bära dem då en prövning när rättigheterna väl har blivit överträdda. Det handlar också om, tycker jag, att man ska inte utsättas för rättighetsövertrampen. Rättigheterna ska vara skyddade och myndigheterna, kommunerna och landstingen ska ju respektera dem redan från början. Och där vill det till att staten på något sätt ser till att myndigheterna, kommunerna och landstingen och deras personal är medvetna om att dels har de att följa Europadomstolens praxis och dels vad den faktiskt innebär och ha en uppdatering och på något sätt få ut informationen till de offentliga tjänstemännen så att de inte utsätter det enskilda för övertramp. Så, jag skulle vilja tacka panelen för en väldigt spännande morgon. Jag skulle vilja överräcka en liten gåva här, lite choklad, någonting, jag har hört att det är både bra för hjärta och själ. Du får chili? Tackar, tackar. Du får pistage? Ja, tack. Det är det hemliga meningar? Ja, det får ni fråga. Och här är lite mint. Tack och jag skulle också vilja säga till er allihopa, alltså, vi på Fonden för mänskliga rättigheter, vi har nu under hela året så kommer vi att försöka sätta fokus just på EU och EUs roll när det gäller mänskliga rättigheter. Vi kommer i sommar i Almedalen den 2 juli ha en debatt med företrädare för de olika politiska partierna där de kommer få beskriva hur de ser på utvecklingen eller degenereringen beroende på hur man ser det. Ja, mänskliga rättigheter inom EU och vad de olika politiska partierna har förslag när det gäller det här. Så det kan vi välkomna till. Under hösten så kommer vi också ha en större konferens. Så jag tänker, om ni är intresserade av frågor som har att göra med EU och mänskliga rättigheter, så skriv gärna upp er. Vi har en lista här utanför. Så kan ni fortsätta att få inbjudningar till konferenser och seminarier och annat. Och vi anordnar ju, som sagt, vi jobbar med mänskliga rättigheter brett. Så nu vid lunch så har vi också ett seminarium. Vi har en interamerikanska